Rowena saknar hur julen brukade vara. Jag tror inte på julen. Tack och lov. Här har du tomten. Det enda jag vill ha är att allt ska bli som det var förut. Som en ny chans? Ja. Men nu kommer hon få fira sina favoritjular igen. Jag kan göra precis vad jag vill. Och igen. Dags att öka trycket. Och igen. Se den helt nya filmen Jul igen. Premiär på julafton 17:30 på eftermiddagen på Disney Channel.